Jag hade en väldigt underlig dröm i natt. Jag såg en hund. En hund, en sliten liten fet sak som jag både ville klappa och inte. Jag förstod inte riktigt, jag fick inte upp den femman. Plötsligt så står jag i baren och ska servera den här unga med kvinnan som sitter framför mig. Ja, kvinnor och deras rödvinssug alltså. Bara som när jag träffade Agneta, det var ju bjussar på rödtjuter, sen var det ut var taxi hem. Och så hade vi ett askfat med cigg som låg och pyrde och jag har ju slutat röka för bra många år sedan. Jag funderar på om jag ska tyda det här till någonting, att jag fortfarande är mottaglig för såna här saker. Lite längre ner i baren så satt en man och han började titta på mig. Jag blev ju helt märkligt när någon man som inte jag känner satt och tittade på det också. Ja, alltså, sen måste jag ju vakna för jag kommer inte ihåg det mer. Ja, och så här onödiga drömmar ska man ju också ha ibland.